Spegel under jorden. Jag söker min syster under jorden, i örnarnas gömda bo. Jag söker henne mellan kattens morrhår och kärrets gnisslande hjul. Jag söker min syster på klippor av flyktiga profiler och i blåstens snubblande snaror, under såriga rötter och svidande moln. I parkernas tysta skrik och i råttornas gränd, bakom männens svek, bakom alla mina lögner, söker jag min syster, mig själv. Eurydike. Instängd, instängd. Jag hör hur mitt blod bultar i väggarna, ropar efter en dörr. Men här finns inga dörrar, inga fönster, inget tak. Bara väggar, väggar. Krympande, hårdnande. Var finns jag? I vilket rum? Är detta hans hjärta? Bara ett ögonblick vände han sig om för att se mig. Bara ett ögonblick var jag verklig. Mitt liv varade ett ögonblick mellan tomhet och vanmakt. Jocaste. Varför just jag? Hur blev jag utvald? Är inte alla älskare söner? Men ni tålde inte att se det. Ni törstade efter blodet från hans ögonhålor för att skyla er avund. Vem svarar mig? Har gudabarnen inga mödrar längre? Finns inga älskande i era skaror? Tigande står ni vid synranden i den isande dimman. Och mitt svar får jag söka i jordens ådror. Där blodet rinner svart från alla sår. Oidipus. Ännu har solen inte slocknat. Min moders kropp är ännu varm. Men tomheten har öppnat sin spegelsal. Och min smärta är inte längre hennes. Ett öga har jag kvar. Det ser världen. Och det har sett nog. Gudarna leker med oss. Med detta mörker vill jag trotsa dem. Hon som var solen kunde ännu ha slutit mig i sin famn.
Glömd är skogens gud. Glömd är skogens gud. Död är den store pan. Död som alla andra gudar. Hans minne suset av en pil i våra ådror. Under olivträdens förvridna trånad. Räck mig den svarta frukten. Låt mig plocka den från dina läppar. Än finns vi ju här. Skuggor i den sneda solen.